Hallå, hallå. Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Vad tycker ni om min nya blå kärra här? Cupra Born som jag har i 3 månader. Kul bil ändå. Vi ska inte prata om Cupra i den här videon. Vi ska prata om laddning. För det är någonting som väldigt många mejlar mig om. Och framförallt nu i sommar när det är så många som ska ut på sin första bilresa och snabbladda för första gången. Och det här med publik laddning, det är inte helt enkelt. Det krävs massa appar och det är det ena med det andra. Och man vet inte vilken app som funkar vart och vad kostar det med den appen. Och börjar använda den här appen, blir det billigare då? Man har ingen aning. Och det har inte direkt funnits något bra sätt att ta reda på det heller, förutom nu när vi har ChargeFinder och deras senaste uppdatering. För den är ChargeFinder visar varför de är bäst och varför det är den enda appen som man ska man ha en app, då är det ChargeFinder. Och det den gör, det är att den helt enkelt visar laddare som finns runt om i både Sverige men också i Europa. Och det är någonting som jag har visat förut. Det som jag vill visa är de senaste uppdateringarna. För om vi tar den här laddaren som är bakom mig vid Möllerbil här och så klickar vi på den. Och så väljer vi priser och betalningsalternativ. Då får vi upp en lista här med alla olika abonnemang och appar som funkar på den här laddaren. Och där ser vi också att för att få vårt billigaste pris på den här laddaren så är det Virta-appen eller OKQ8-appen som jag just nu använder för att starta den här laddaren. Och då betalar jag 6,99 kronor. Och sen är det sorterat på pris här. Kan vi scrolla ner? Kan vi använda 22 kilowatt-laddaren som finns här också för lite billigare priser. Men det är inte bara den här, vi kan gå vidare till en annan. Vi kan ta Porsche Center som ligger här borta. Otillgänglig, måste jag åka och titta om det är kanske klippta kablar där, who knows. Vi kan ta de här istället. Blåa här, mer priser och betalningsalternativ. Så ser vi att med mer och Circle K-appen så betalar vi 6,20 per kilowattimme. Och den här funktionen är ju helt fantastisk. Äntligen finns det en portal där vi kan gå och se vilka laddar som funkar med vilka appar och vilka appar som är bäst, ger de bästa priserna. Det är ju det här vi har efterfrågat så länge och ChargeFinder har levererat. Det är alltså stort cred till de killarna på ChargeFinder. Ett svenskt företag med svenska killar. Varför de inte tar betalt för den här tjänsten, det förstår jag inte. Men för det hade de kunnat gjort. Folk hade betalat, jag hade betalat för det. Men det är som sagt en gratis tjänst. Och den här funktionen finns också på chargefinder.com på webben om man inte har deras mobilapp eller om man vill planera resan hemma och vilka appar man ska ha och så vidare. Så det är bara ett starkt tips till alla som har funderat på det här med publikladdning, vad det kostar och det. ChargeFinder har blivit ännu bättre. Och den här videon var bara en liten snabb kort notis för att jag ville dela med mig. Berätta vad ni tycker och tänker om det här formatet. Skulle ni vilja se lite så här kortare nyheter med kortare videos lite då och då? Eller skulle ni vilja se ett lite längre videoklipp med flera nyheter i ett? Eller är nyheter inget som jag behöver göra någonting med alls, behöver inte bry mig om det kanske. Berätta vad ni tycker och tänker här nere i kommentarerna så hörs vi i en annan video.